Gröndal, en stadsdel i Stockholm. Internationellt känd och med en spännande historia. En vision från en av 1900-talets stora samhällsbyggare i Sverige. Byggmästare Olle Engqvist. Olle Engqvist föddes 1889 i en tid då Sverige snabbt förändrades. Industrin och handeln växte. Städerna fylldes med människor som sökte ett bättre liv. Men med detta följde också trångboddhet, slum och ett behov av nya bostäder. Olle Engqvist var murarson och blev själv murare. Men han fick chansen att studera vidare till byggnadsingenjör och fick 1919 byggmästarrättigheter i Stockholm. Olle Engqvist såg behovet av nya bostäder. Han hade respekt för hantverket och samtidigt ingenjörens glasögon. Byggandet måste utvecklas till en riktig industri, men med omsorg om material och detaljer. Han startade bolag som växte sig stora, Bygg-Oleba och Projektor, viktiga i byggandet av det moderna Sverige. Gröndal är kanske Olle Engqvists mest kända projekt. En stadsdel där invånarna skulle bo nära grönskan och vattnet. Det började vid slutet av andra världskriget som en sorts demokratiprojekt med hopp om en ny och bättre framtid. Engqvist sanerade ett nedsmutsat industriområde och byggde nya, moderna och trivsamma bostäder. Olle Engqvist tog hjälp av arkitekterna Sven Backström och Leif Reinius. Det var en besvärlig topografi med klippor och branta sluttningar. Uppe på platån byggde de stjärnhusen som tack vare sin form fick ljus från flera håll och skyddade gårdar. De byggde terrasshuset med grönskande altaner i söderläge. Och det var bra om hyresgästerna hade gröna fingrar, för enligt hyresavtalet måste de sköta om växterna. Och så höghuset, som ett utropstecken. Här frodades kulturen. Högst upp en konstnärsbostad med ateljé. Längst ner en biograf där Olle Engqvist även finansierade teaterföreställningar och till och med opera. Olle Engqvists projekt var många. Radhusen i Ålsten i radikal funkis där statsminister Per Albin Hansson bosatte sig. Tegelarkitektur som kvarteret Tegelslagaren på Södermalm i Stockholm. Speciella kollektivhus för kvinnor och familjehotell med egna restauranger och service. Och han uppförde även industrier och sjukhus och prestigebyggnader som Konserthuset i Göteborg. Och man ska inte glömma bort byggmästarens stora intresse för byggnadsvård. Han räddade många historiskt värdefulla byggnader från rivning. Många av Olle Engqvists hus har blivit en del av 1900-talets kulturarv. Flera av husen är välbevarade och efterfrågade på marknaden. När vi blickar tillbaka kan vi se att Olle Engqvist bar på en tydlig vision. Hans idéer om hur människor ska bo och leva var nyskapande på sin tid. Välplanerade lägenheter, investeringar i konst och kultur, grönskande gårdar. Allt det här kan vara en inspirationskälla även idag när vi diskuterar och funderar på hur framtidens bostäder och stadsdelar ska se ut.